Så, partivänner. Nu har vi haft kongress i 5 dagar och vi har gjort det mycket tydligt. Vi har pekat ut vart vi vill ta Sverige om vi socialdemokrater får förtroendet i nästa val. Vår utgångspunkt är att vi är starkare tillsammans. Vi vill skapa ett möjligheternas land för alla. Det är vårt stora gemensamma framtidsprojekt. Och det bygger vi med solidariteten som fast grund. Vi har på jobbkongressen lagt fast den politik som kan ta oss dit, till möjligheternas land. Vi vet att politik det är att vilja, men det är också att välja. Vi har gjort våra prioriteringar. Vi sätter jobben först, full sysselsättning i målet. Först ska vi ta Sverige tillbaka till sunda statsfinanser. Vi ska ta varje arbetad timme tillvara, för allt annat är en förlust, både för samhället men också för varje individ. Vi ska investera brett i kunskap för att göra individuella klassresor möjliga. Och för att göra fler högproduktiva svenska jobb till verklighet, inte minst i tjänstesektorn. Och vi är äntligen också företagarnas och entreprenörernas parti. Vi ska konkurrera med kunskap, inte med låga löner. Den facklig-politiska samverkan och den svenska modellen, den kommer vi att fortsätta slåss för. Vi ska investera för fler jobb, för bättre jobb, så att fler kan och orkar arbeta längre. För ytterst är det så vi också klarar att rädda välfärden. Självklart ska vi ha rättvisa skatter, pension ska beskattas som lön. Inget annat duger. Det har denna kongress varit mycket tydlig med. Vi åtar oss att kvalitetssäkra och finansiera välfärden för framtiden. Det borgerliga slöseriet med våra gemensamma resurser, det måste få ett slut. Vi vill investeringsskydda skattebetalarnas pengar. Det är vi socialdemokrater som står för valfrihet. Det är Moderaterna som sitter fast i driftsformerna. Patienten först, inte producenten. Vård efter behov, inget annat duger. Vi ska ta med oss ett ungdomsperspektiv i alla frågor. Vi säger låt ungdomarna ta plats också på våra listor. Utbildning, jobb, bostad, bättre ekonomiska villkor. Vi vägrar att låta barnen och ungdomarna bli krisens förlorare. Vår analys är att klimatkrisen, precis som finanskrisen, visar att det är mer politik och mer demokrati som är svaret. Marknaden, precis som Göran påminner om, må vara en utmärkt tjänare, men är en urusel herre. Vi tror på politiken, vi har visionerna, vi har målet, vi har modet att genomföra det vi nu tror på och de beslut vi nu har fattat i hela landet. Solidariskt och med vetskap om att både storstäder och landsbygd måste kunna utvecklas i möjligheternas land. Kulturen, den gör vi till en valfråga. Här har vi socialdemokratins politik för framtiden och det känns otroligt spännande. Nu kör vi. Thank you.